Du ska stanna hos Siegfried till dödagar. Tänker ni sälja den? Vad är den värd? Inte ska fru Larsson med sälja den här fina kameran utan att ens ha prövat den. Nu måste ni sitta alldeles stilla. Vad fan håller du på med? Fotograferar. Inte riktigt klok. Ett sjukfalligt rejvel för kronorna! Jag ser allt. Om du så mycket som pussar på en pojke så ser jag det på dig. Vad är det du ser genom kameran, Maria? Du ser en värld att utforska och bevara och berätta om. Kameran, den ska väcka härifrån. Den rör du inte. Det kan du göra fan på att jag ska göra. Inte kameran. Kameran tar du inte! Det finns ingen väg tillbaka.